Välkomna till Uppsala universitet och till Uptalk Weekly. Jag heter Lina Sors Emilsson. Jag är er värd här idag vid denna populärvetenskapliga seminarieserie som arrangeras varje tisdag utav den teknisk- och naturvetenskapliga fakulteten. Uptalk Weekly, det är skapad för att ge våra alumner och alla som är intresserade en möjlighet att ta del av den forskning som bedrivs vid vårt lärosäte och träffa våra forskare. Så ni som är med oss live här idag, ni kan ställa era frågor till våran gäst via chatten, så tar jag med dem in i samtalet. Och idag så kommer vi möta Åsa Kajander, professor vid institutionen för informationsteknologi. Och dagens samtal, det kommer att handla om våra arbetsplatser och hur dessa förändras med introduktionen utav ny avancerad teknik. Där artificiell intelligens, AI, robotik, maskininlärning till allt större grad blir en del av vår yrkesvardag. Tillsammans med Åsa så kommer vi att prata om vad den här nya avancerade tekniken innebär för människan på jobbet. Hur kan vi designa för framtidens arbetsmiljöer där fokus är på människan och inte på tekniken? Och vilka är möjligheterna och utmaningarna när människa och maskin ska interagera på jobbet? Välkommen hit, Åsa! Mycket. Jag tänker vi börjar med att få lära känna dig lite. Vill du berätta lite om vem du är, vad du har för professionell bakgrund och hur det kommer sig att du gör vad du gör idag? Jag heter Åsa Kajander. Min professionella bakgrund började med att jag jobbade på Fryshuset i Stockholm med ungdomar som har hamnat utanför det vanliga skolsystemet. Det var ett otroligt ansträngande jobb. Så jag bytte jobb och hoppade in i IT-branschen istället. Och jag har en väldigt, väldigt bred bakgrund. Jag pluggade 8 år och vidareutbildade mig många år efter att jag började jobba också. Så jag jobbade i IT-branschen. Där tog jag del av många olika stora IT-projekt. Och under de år som jag jobbade i IT-branschen så var jag inte med om ett enda lyckat IT-projekt. Så jag kände att det här skulle jag vilja veta mer om. Varför funkar det inte? Varför är det så himla svårt och hur skulle man kunna göra istället? I samband med det här så läste jag kvällskurser på Uppsala universitet, detta fantastiska lärosäte. Och så kände jag att det här är ju ett roligt ämne. Så hade de en doktorandtjänst som jag sökte. Så jag blev en ganska gammal doktorand, började doktorera då när jag närmade mig 30. Och hoppade in och läste, började läsa. Och sen gick det fort, så blev jag docent 2014 och professor 2018. Excellent lärare är jag också. Och idag är jag rektorsråd. Okej, här hade vi många grejer att berätta. Men jag tänker vi börjar med, kan du bara tala om vad IT-projekt, så alla som är med här vet liksom vad du menar när du säger IT-projekt? De flesta organisationer, de vill införa ny teknik. Och när man ska införa ny teknik så finns det flera sätt. Antingen så köper man ett system från ett företag eller också bygger man ett eget system. Det är de två alternativen i stort. Och köper man ett eget system eller köper man någon annan system så måste man fortfarande införa det i sin organisation. Och då startar man ett projekt. Vi älskar ju projekt i det här landet. Så då startar man ett projekt, ett IT-projekt. Okay. Samma sak om man väljer att utveckla det då, så startar man ett IT-projekt. Där man anställer massa människor som ska jobba. Du nämnde att du hade pluggat i många år, 8 år. Vad läste du för någonting innan du började läsa kurser på Uppsala universitet? Du menar innan jag började doktorera, då läste jag franska. Jag har mitt huvudämne i franska. Jag läste engelska i 2 år, både franska och engelska. Och sen läste jag matematik i 1,5 år. Och sen läste jag datavetenskap. Och sen läste jag till på lärarhögskolan. Och sen så läste jag hur man jobbar med livslångt lärande. Så jag läste till en Master of Didactics i livslångt lärande. Där livslångt lärande handlar om utbildning för människor som redan har en utbildning. Stämmer det? Spännande att få höra hur du knyter ihop den här påsen idag med vad du gör nu. För just nu, idag är du professor och du arbetar med människa och maskininteraktion. Vad handlar det om? Området i sig började ju egentligen med att handla om en människa och en dator. Det här var på den tiden som ingen trodde att vi skulle ha en datorer i hemmet på det sättet. Så en människa och en dator och ett system.
och det var fokus till en början. Idag ser ju inte livet ut så. Vi har många olika sorters datorer eller system i telefoner och laptops och sådär. Och många olika människor interagerar vi med. Och en vanlig människa på sin arbetsplats jobbar ju med 15-25 olika system. Så idag är ju fältet all typ av teknik i alla sammanhang där det finns människor. Mm. Det är ett otroligt brett, tvärvetenskapligt område. Vad handlar din forskning om i din forskargrupp? Vad jobbar ni med för frågor framförallt? Vi har en enhet som heter människa-maskininteraktion. Där vi har professorer som håller på med hållbarhet och teknik, etik och etik, social robotik. Även tåg och olika transportforskning har vi. Och sen arbetsmiljöforskning där jag är då. Och sen även systemutvecklingsprocesser eller hur man jobbar i IT-projekten. Så det är en jättebred tvärvetenskaplig forskargrupp där vi allihopa har många olika bakgrunder. Mm. Arbetsmiljöforskning som är ditt ämne. Vilka projekt jobbar du med där? Vad är det du forskar på? Mm. I många år så har jag jobbat med aktionsforskning. Det betyder att jag deltar i riktiga IT-projekt. Och att vi sätter upp studier som handlar om det vi ställs inför i de projekten. Och så forskar jag tillsammans med dem som jag jobbar med i organisationen. Det är en typ av projekt. Sen har vi, det beror ju också mycket på finansieringen, vilken typ av projekt det blir. Andra projekt har det varit rena studier av hur tekniken påverkar. Jag har gjort studier i vården och vårdavdelningar, men även på e-tjänster. Hur påverkas beslutsfattandet på 1177 av automatiseringar till exempel? Så det är många olika projekt. Jag har hållit på i många år så det är svårt att sammanfatta. Mm. Om du får plocka ett projekt här som är verkligen så här, men som kan visa, så man kan få en förståelse för. Du gör den här aktionsforskningen som är väldigt nära och tillämpad forskning. Om du skulle ta ett projekt som kan verkligen liksom beskriva och ge oss en känsla för vad gör du för någonting, hur gör ni det och vad kommer ut av det i slutändan? Ett av de största projekten jag haft och som jag fortfarande är med i tillsammans med många andra här på Uppsala universitet, det är införande av journal på nätet för patienter. Då fick vi pengar ifrån Vinnova för att forska och följa det införandet med aktionsforskning. När man initierade journal på nätet fick man väldigt stora problem med cancerpatienter som for illa genom att läsa journal på nätet och få negativa besked. Det var också flera händelser på onkologen i Uppsala där patienter verkligen mådde dåligt av att få de här beskeden genom tekniken. Man loggar in på en webbsida och så kan man få sitt cancerbesked. Baserat på det här så initierade vi en studie där vi gjorde 30 intervjuer med cancerpatienter och frågade dem då. Hur kommer det sig att du väljer att läsa på nätet? Förstod du att du skulle få ett negativt besked? Och rapporten skrev vi först på svenska, därför att den används ju av alla regioner i Sverige då. En svensk rapport med en snabb beskrivning av de liksom huvudsakliga resultaten. Och sen en vetenskaplig publikation som kom ut senare. En tidskriftsartikel. Så jobbar vi. Jag vill gärna jobba tillsammans med verkliga införanden för att förstå vilka problem de hamnar i. Och så gäller det ju att ha en situation med pengarna så att det finns finansiering och göra den forskningen där och då. Mm. Vi kommer komma tillbaka till det här med finansiering och vilken typ av forskning som finansieras. Jag tänker här, du sa att det var en rapport som tillämpas och används ute i regionerna idag för att optimera deras sätt som de interagerar med patienter. Och sen blir det en vetenskaplig rapport, säger du. Vad är skillnaden mellan den här rapporten och den vetenskapliga rapporten? Alltså i den första sammanfattande svenska rapporten, då är det ju ingen teoribakgrund och det är inte något enormt fokus på metod, utan där är det mer ett fokus på det som är användbara resultat för de människor som sitter i den här situationen, att de ska bestämma hur det här systemet ska funka. Den är mycket mer närmare datat, mindre analys, mindre diskussion, ingen teori och mindre metod. Så det finns stora skillnader i de här sätten att skriva. Det gäller ju också att inte använda så mycket vetenskapliga ord, utan det behöver vi ord så att den som läser verkligen kan förstå.
Varför behövs båda de här typerna sätt av kommunikation? Det är ju få som jobbar i Sveriges regioner som läser våra vetenskapliga artiklar. Vi behöver ju förpacka dem på ett sätt så de når läsaren. Och de vetenskapliga artiklarna, vad är värdet där för de som aldrig jobbar med det här? Ja, men vi måste ju bygga kunskap tillsammans i forskarsamhället. Och den diskussionen är ju baserad på de vetenskapliga artiklarna. Så det är ju lika viktigt det. Jag tänker att vi ska prata om tekniken på jobbet. Blir det bättre, enklare och roligare med ny teknik på jobbet? Eller hur ser det verkligen ut här? Och du skrev nyligen en rapport på uppdrag av Myndigheten för arbetsmiljökunskap där du konstaterade att ett stort teknikskifte nu är på gång eller redan pågår och som kommer att förändra arbetsmiljön i grunden. Jag tänker, vad är det för tekniker som vi ser som kommer in nu och som vi ser kommer i framtiden, alltså en ganska snar framtid, 5-10 år? Och hur förändrar de vår arbetsmiljö i grunden? Vad kom ni fram till där? Vi kom ju fram till, rapporten tittade ju på robotisering, automatisering och AI, artificiell intelligens. De teknikerna börjar sig, alltså robotisering har ju funnits väldigt, väldigt länge. Automatisering likaså. Bengt Sandblad som jag skrev rapporten med, han brukar säga att en av de första automatiseringarna vi har som verkligen funkar, det var ju väderkvarnar, bondesamhället. Så den här utvecklingen är ju på ett sätt inget nytt och på ett annat sätt väldigt nytt. AI har ju funnits som teknik. På IT-institutionen så vår lärare för machine learning, Olle Hjelmo, han har ju undervisat på machine learning i många, många år nu. Jag tror att han skrev att det var i början på 90-talet eller det var på 80-talet. Så tekniken i sig är ju gammal. Så vad är nytt då, kan man fråga sig. Det som är nytt är väl hur det börjar användas i arbetslivet. Och att vi ser automatisering och AI som en del av många system på arbetsplatser. Men oftast är det ju inte det enda som systemen bygger på, utan det brukar vara en komponent som det ser ut idag. Framåt kanske det blir annorlunda. Och kanske det tar en större del av arbetet. För de som är med och lyssnar och inte har riktigt helt koll på vad artificiell intelligens och robotik är, hur skulle du beskriva, vad är det för robotar vi pratar om och vad är artificiell intelligens på jobbet idag? Robotar finns i mycket i industrin, har funnits länge inom jordbruket. Mjölkrobotar forskar min kollega på, Jessica Lindblom. Vi har ju också robotar inom hälso- och sjukvården, operationsrobotar. Sen finns det ju de här humanoid robots som ser ut som en människa som också börjar introduceras. Man börjar titta på hur man ska ha dem i klassrum. Så det är väl robotar. AI och maskininlärning, det är ju när man tar, man gör en algoritm som man matar med mycket information om ett ämne. Stora, stora mängder information om någonting. Till exempel stora mängder information från människor som söker jobb. Så låter man den här AI gå igenom och förstå vilka saker man ska leta efter. Vilka är det som får de här jobben? Så lär den sig själv hur den ska agera. Så det är en slags mänsklig maskinintelligens baserat på stora mängder data. Varför väljer arbetsgivare idag att introducera artificiell intelligens och robotik? Och låt oss säga den robotiken som inte är till för att automatisera vissa saker, men kanske ibland också. Varför väljer man att ta in de här typerna av tekniker? Det handlar ju mycket om kvalitetsaspekter. Man vill förbättra, effektivisera och höja sin kvalitet. Man ska få en jämnare, säkrare nivå. Robotar i sjukvården, de används ju för ganska mycket operationer. Det gör att patienten tillfrisknar fortare. Det blir mindre ingrepp. Mindre risk för infektioner. Det blir en säkrare operation på många sätt. Teknik är ju i mångt och mycket någonting som verkligen leder till någonting gott, där vi har haft stor nytta och det är ingen som vill ta bort den teknik vi har. Samtidigt så finns det ju också problem. De här robotarna, kirurgerna, de får problem med kompetensöverföring till yngre läkare. De får problem med kommunikationen i rummet. De får problem genom att man begränsar samtalet i rummet. Förut var det teamarbete där många kompetenser var inblandade. Och nu blir det mer den som sitter vid
roboten som styr arbetet. Och sen får läkaren i sig oftast, eller ofta, andra typer av belastningsbesvär. Kirurgi i sig är ganska tungt, så det behöver inte vara så att det blir mindre belastningsbesvär med robotar, men det blir andra typer av det. Du har kommit in, börjat komma in på det här nu, för jag skulle vilja ta oss in emot vilka utmaningar och vilka möjligheter det är framförallt vi ser. Och vi har pratat om det som är nu, och jag tänker vi kan fortsätta med det, men också göra en liten framtidsspaning. Vad är det för utmaningar vi framförallt ser kommer och vilka möjligheter är det framförallt? Låt oss börja med utmaningarna så kan vi, för jag har pratat lite möjligheter. Men vilka utmaningar är det framförallt vi ser som kommer idag med den nya tekniken på jobbet? Alltså den utmaning jag verkligen ser, det är att tekniken drivs av civilingenjörerna. Det är du och jag, det vet jag. Och våra studenter. Och deras sätt att tänka kring samhälle och människor. Och de tänker ju inte så extremt mycket på samhälle och människor, utan de tänker på tekniken i sig och de är intresserade av tekniken i sig. De vill bygga sina system och är väldigt fascinerade av att optimera if-satser, brukar jag säga. Det är det de är intresserade av. Och databaser ska vara snygga. De andra aspekterna kring hur det påverkar människor när man inför ny teknik, hur det påverkar arbetsmiljön, hur det påverkar motivationen, hur vi får ett samhälle där vi alla trivs och har ett bra liv. Det är inte deras högsta prioritet. Så ett problem när vi går framåt, det är väl att vi fortsätter låta teknikerna driva teknikutvecklingen. Och vi behöver bredda det så att det inkluderar alla kompetenser. Vi behöver ha personer från Humsam och Medfarm som också är med och driver den här utvecklingen i mycket större utsträckning än vad det är idag. Hur ser det ut på jobbet då när vi för in de här teknikerna? Vad konkret har det för aspekt? För när väl tekniken kommer och den funkar och det är någon som verkligen älskar att utveckla det här och leverera något högkvalitativt. Vad är det som gör att det inte direkt funkar in i arbetslivet och att det blir en utmaning för arbetsmiljön? En av många orsaker är väl att man oftast har utvecklat tekniken utan att riktigt fråga de som ska använda tekniken vad de vill använda den till och hur de vill att den ska fungera. Vi tar inte med dem som är slutanvändare i utvecklingen. En annan orsak till att det blir problem, det är att det är väldigt, väldigt svårt att utveckla bra teknik. Oftast så har vi ju arbetssätt när vi utvecklar ny teknik som bygger på idén att man har ett system som man ska leverera och att det ska användas endast. Men så ser inte arbetet ut. Utan oftast levererar vi ju ett system från vårt IT-projekt som används tillsammans med 20 andra system. Och vi har idag inga arbetssätt för att titta på helheten. Det blir en ganska komplex helhet eftersom de flesta organisationer har köpt upp sina egna IT-system och implementerat sina egna, byggt sina egna. Så den här sammansättningen av vilka 20 system det är, den kan variera jättemycket. Samtidigt så är det en fråga vi behöver börja titta på. Hur ska vi få en helhet som fungerar för människor där de kan känna att de gör ett bra jobb, kan använda sin kompetens och kan jobba effektivt? Jag tänker att jag ser att vi har fått en fråga här och det här har vi fått faktiskt en förfrågan om en av våra gäster som verkligen vill träffa dig efteråt en 2-3 minuter som kommer ifrån en ukrainsk forskare som framförallt pratar engelska. Så att vi tar och kopplar upp dig. Om du hänger kvar efteråt, Olga, så tar vi och kopplar upp er två här. Men så vi pratar om det här. Du har ju 20 års arbetslivserfarenhet nu av att ha jobbat med det här. Det ser annorlunda. När du började så var det inte artificiella intelligenser. Det var inte de här maskininlärda. Det var inte på det sättet. Tekniken var ett verktyg. Idag börjar tekniken bli en partner på jobbet. Den forskning som du har gjort och den kunskap du har tagit fram och varit del av och under de här 20 åren. Kan vi ta med oss något ifrån det in nu till den situation som vi har idag? Och vad skulle det vara för någonting som du framförallt skulle säga? Det här ska vi ha koll på. Vi har ju forskat på metoder man kan använda i IT-projekten. Alltså om man har ett IT-projekt, hur ska man jobba i det då? För att få det att funka,
för att bygga de system vi vill ha. För att få system som skapar motiverande, inspirerande, roliga arbeten på arbetsplatser. Där finns det ju massor med metoder som är spännande och intressanta. Det som behövs, det är väl kompetensen att bestämma vilka arbetssätt man väljer att ha. Och vilka som passar i vilket sammanhang. Där finns det extremt mycket kunskap. Verkligen. Finns det någonting som du kan så här skicka med? Ja, men det här är grejen ni behöver. Det här liksom 5 bullet points. Tänk på det här när ni plockar in ny teknik idag. Finns det något sånt som du skulle kunna liksom leverera till arbetsgivare idag? För god arbetsmiljö, för god motivation och engagemang. Tänk på de här och varför ska de tänka på dem? För det första behöver man ju prata med den som ska använda systemet. Man behöver utse representanter och ha ett bra, effektivt kommunikationsarbete på plats. Vad är det människor behöver? Hur ska systemet fungera? Vilka andra system har ni? Hur ska framtiden se ut i den här organisationen? Det är det första. Det andra är vänta tills tekniken har mognat. Var inte den första organisationen att använda AI inom ditt område. Vänta några år. Låt de andra göra sina misstag. Lär dig av deras misstag. För ny teknik är verkligen riskabelt. Det är mitt andra tips. Mitt tredje tips är att tänk att en införande av ett IT-system, det är inte en punkt i tiden, utan det är en sträcka. Det kanske är 3, 6, 9 månader med implementering. Varför säger jag så? Jo, men jag vet statistiken kring lyckade IT-projekt. De flesta IT-projekt är inte lyckade. De flesta IT-system införs ändå. Så vi behöver ju ha en sträcka efter det att vi har infört. Där vi kan ändra saker. Där vi kan uppdatera utbildningar. Där vi kan skriva manualer. Där kan vi skapa ett stödsystem för människor. Så att de använder tekniken. Ja, så det finns gott om saker som är tips. Mm. Vi har en fråga som kommer in här från Magdalena. Hon skriver så här. Intresserad av att veta i vilken mån humsam kompetenser involveras vid systemutveckling vid universitetet, myndigheter och inom industrin. För att motverka att utvecklingen helt drivs av ingenjörerna. Mm. Så det är Magdalena Fagerberg som skriver det. Mm. I vilken utsträckning det görs. Humsam kompetenser involveras. Mm. Ja, humsam kompetenser behövs inom det här området. Vi behöver ju ha den mer holistiska synen på IT som en del av ett större system. De flesta organisationer jobbar alldeles för lite med det här. De flesta stora organisationer har ju silos här inom sin organisation. Där vi har liksom IT som en silo där man har de högutbildade civilingenjörerna med männen, ofta. Vi är ju rektorsråd för lika villkor. Det är ju mansdominerat område med hög lön och hög status. Vi måste försöka motverka den maktobalans som finns vad det gäller tekniken i organisationen. Och då måste humsam få större plats. Och vad framförallt inom humsam är det som du ser är viktigt? Är det ekonomerna? Är det etikerna? Vilka är det som idag är involverade och vilka är det som inte är involverade men som vi jättegärna och som du nämnde behöver? Mm. Jag tror att man måste ju titta på vilket system i vilket sammanhang det man ska införa. Och beroende på det sammanhanget så blir det ju vissa kompetenser som blir helt nödvändiga. Jag tror att jag skulle vilja se genusvetarna. Jag skulle vilja se ekonomerna, nationalekonomerna, även företagsekonomerna. Jag skulle vilja se socionomerna också. De som kan människorna och människors beteende. Etik, absolut. Men är det i organisationer ute i företag så är ju de här kompetenserna oftast inte inblandade i stor utsträckning. Och det är ett problem. Ja, vad kommer det stora problemet bli av att vi inte har det här? För det jag hör du säger är att om det här ska lyckas så måste vi alla, även vi som inte gillar teknik, vara med i teknikutvecklingen. För annars så blir det inte en bra arbetsmiljö i slutändan. Vad är det framförallt som kommer missas, tror du?
det blir samma problem som vi har idag. Det som missas idag. Alltså vi ska införa AI nu på min arbetsplats, men jag har inte fått printersystemet att funka än. Jag har jobbat på Uppsala universitet i 20 år. Vi måste ju på något sätt bli bättre på att lyckas med våra IT-projekt. Tittar man på siffrorna kring hur många IT-projekt som lyckas, så är det ju 20-30% som lyckas. Resten misslyckas. De når alltså inte att leverera den funktionalitet som var tänkt i tid med den budget man hade sagt. Och fortsätter vi ha de siffrorna så blir det ju dyrt med AI. Verkligen. En uppföljning här, Magdalena skriver, hur ska man motverka de här, vi kallar dem för silos, när vi har de här systemen som liksom ligger bredvid varandra men inte är integrerade. Och hur driver man det här för att motverka silosarna? Det här passar perfekt in i din rektorsrådsroll. Ja. Hur leder man en stor organisation i den här typen av förändring där man ska försöka få människor att samarbeta bättre? Det handlar ju jättemycket om kommunikation, engagemang, motivation. Jag tror att ett bra ledarskap där man fokuserar på ledarskapsfrågor är också helt centralt. Ja, man måste nog diskutera vart vi vill komma i vår organisation, sätta upp ett mål och sen hjälpas åt i organisationen att försöka nå det här nya samarbetet, det nya sättet att jobba vad det gäller de här frågorna. Men det är ju stora organisationsförändringar. Jag vet att det är många fler än jag som är duktiga på den frågan. Där skulle vi kunna ha dem som en humsa. Ja, verkligen. Jag ser ju också det. Det händer mycket inom arbetsplatsen. Vår arbetsplats är exempel där vi utbildar och forskar. Alltså idag kan vi ha artificiell intelligens, skriva våra ansökningar, vara med och driva vår utbildning. Men vi vet väldigt lite om det. Och jag tänker så här, i din roll som rektorsråd. Först och främst, berätta vad ett rektorsråd är. Och du är ett rektorsråd för lika villkor. Men i den, vad har tekniken och hur jobbar vi idag? Hur ska de här stora organisationerna jobba idag för att den här smarta tekniken ska bli en positiv effekt idag? Rektorsråd på Uppsala universitet och jobbar ju strategiskt och jobbar förebyggande med att motverka all typ av diskriminering. Och det är ju hårt kopplat till diskrimineringsgrunderna enligt lagen. Och vi har ju, som universitet har vi lagt till socioekonomisk bakgrund som en diskrimineringsgrund. Som rektorsråd så försöker jag ju att inspirera. Det pågår otroligt mycket aktiviteter inom lika villkor på Uppsala universitet på alla nivåer. Både på institutioner och enheter, även på fakultetsnivå, på biblioteket, på förvaltningen. Så min roll är att försöka samordna, inspirera, se till att man lär sig av varandra inom förebyggande lika villkorsarbete. Vad det gäller tekniken då, så hade vi fokus på teknik förra året. Vi har ju liksom områden vi jobbar med i verksamhetsplanen. Och det var digitalisering och tillgänglighetsfrågor. Vi hade föreläsningar om det. Mycket diskussioner om tillgänglighet. Det handlar ju om de system som vi använder i vår undervisning. Att människor med alla bakgrund ska kunna använda dem. Det handlar om att skapa lärandemiljöer där alla kan delta. Vi närmar oss en halvtimme och jag skulle vilja att vi i slutet här nu berör, vad är de viktigaste sakerna att studera och varför? Och har du något drömprojekt som bör finansieras och varför? Jag vill ju fortsätta titta på AI och arbetsmiljöfrågor. Jag vet ju genom den här kunskapssammanställningen att det finns alldeles för lite forskning på det området. I kunskapssammanställningen fick vi ju titta efter det vi vet påverkar arbetsmiljön. De ord som till exempel upplevelse av kontroll eller ja, och hitta de studier som hade någonting med det att göra. Det behövs ju fler studier som är gjorda med arbetsmiljöperspektivet, med arbetsmiljöforskarna i grunden. Så det är ju det jag vill fortsätta jobba på. Och speciellt vill jag titta på motivation och engagemang. Vad händer om vi automatiserar ett arbete? Vad blir kvar? Det finns en risk om vi låter mina studenter och mina kollegor styra teknikutvecklingen, att de kommer att automatisera eller sätta AI på det som går. Inte på det som skapar ett bra arbete. Ja, vi måste få med den tanken. Det vill jag.
Tack Åsa, jag ser fram emot att bjuda tillbaka dig hit till Uptalk Weekly om något år och höra vad som händer. Nästa vecka, då träffar vi Hans Bernhoff, professor i elektricitetslära vid institutionen för elektroteknik. Hans, han bedriver inte bara utbildning och forskning vid vårt lärosäte, utan han arbetar även med att utveckla en ny typ av vindkraftsverk som är flytande och som på många sätt är effektivare än de traditionella. Med det här så tackar Åsa och jag för er uppmärksamhet, för era frågor och önskar alla en fortsatt fin vecka.